Okej, nästa. Eva och Karin hoppar i svikthopp från en trampolin. Höjden H meter över vattenytan är en funktion av tiden T. Tiden anges i sekunder från hoppets början. Så för Karin, som ni ser här, gäller på den och Eva gäller den andra. Beräkna för båda flickorna trampolinens höjd. Så ser ni att den här är trampolinens höjd. Okej. Det ska se ut så här egentligen. Om man sätter in i grafen då. Så 1, 2, 3, där börjar de. Okej. Och sen hoppar de och sen kommer de till vattenytan. Där är vattenytan. Det här är vattnet om man ser så. Okej. Det var det. Så för A, Karin, skriver vi. 3 meter. För Eva, det är också 3 meter, därför de är lika. För B, tiden för att nå vattenytan, det betyder att vi har ju 0 här. X och 0, eller T och 0. Okej? Så vi letar efter T när I är 0. Så har vi om vi skulle ändra för Karin då, Karin, så har vi negativ 5t upphöjt till 2, adderar med 4t, adderar med 3 är lika med 0. Jag gör om bara. Och jag har negativ, som jag dividerar alla med negativ 5, så får jag den här. T upphöjt till 2, så tar jag 0,8. 4 dividerat med 5 är 0,8 och sen negativ. T och sen vi har negativ 0,6. Det är lika med 0. Så PQ-formeln då. Då har vi P som är negativ 0,8 och sen Q som är negativ 0,6. Sen har vi T är lika med negativ 0,8. Vi är där med 2 plus minus roten ur. Negativ 0,8 genom 2. Parentes upphöjt till 2. Så tar vi negativ 0,6. Så har vi 0,4 där. Plus minus roten ur. 0,16. Alltså 4. 0,4 upphöjt till 2 är 0,16. Addera med 0,6. Så har vi 0,4 plus minus roten ur 0,76. Så har vi 0,4 plus minus roten ur, vad blir det nu? 0,76 är ju 0,87. Okej. Om det är två decimaler, så 0,40 plus 0,87, det är 1,27. Plus 87, ja, 120. 1,27 sekunder. Det är för Karin. För ändrar vi till en annan penna för Eva då. Så om vi ändrar också Eva så får vi negativ 5t upphöjt till 2, addera med 6t, addera med 3, är lika med 0. Så om vi dividerar allt den här med negativ 5 också, så får vi t upphöjt till 2, subtraherar med 1,2t, subtraherar med 0,6, är lika med 0. Och PQ-formeln kan vi använda. Vårt pi är lika med negativ 1,2. Och sen q är negativ 0,6. Så har vi t är lika med negativ 1,2 genom 2 plus minus roten ur. Negativ 1,2 genom 2 upphöjt till 2, parentes upphöjt till minus negativ 0,6.
6. Då har vi 0,6 plus minus rutan ur. 0,6 upphöjt till 2 är ju 0,36 plus 0,6. Så har vi 0,96, 0,6 plus minus 0,96. Så rutan ur 0,96 är 0,98. Så t är lika med 0,6 plus 0, vi använder bara plus nu då, 0,98. Så har vi, och det är för Eva är ju 15, 1,58 sekunder. Okej, för C, se här nu då, högsta höjd över vattenytan, så vi behöver bara symmetrilinje för Karin. Symmetri för Karin är x är lika med den första delen där. 0,4. Så 0,4. Eller t till och med, inte x. Använder vi t istället. Så använder vi h av 0,4 är lika med där. För Karin, 3 plus 4 multiplicerar med 0,4. Så tar jag med 5 multiplicerar med 0,4 upphöjt till 2. Så har vi 3. Och där med 1,6. Ja. Så tar jag med 5 multiplicerar med 0,16. Så har vi 4,6. Så tar jag med 0,8. Är det? Det tror jag. 16 multiplicerar med 5 är 40. Nej, 80. Ja, 80. 0,8 då. Okej. Okay. Ja, jag ska 0,16. Använda min räknare. 0,8. Jag hade rätt. Okej. Okay. Är lika med. Det här måste vara 3,8 meter. För Karin är 3,8. För Eva, så har vi Eva där. Symmetrilinjen för Eva är t är lika med 0,6. Där är det, den. Det där som är symmetrilinjen. Så har vi h av 0,6 är lika med 3 plus 6 multiplicerar 0,6. Subtraherar med 5 multiplicerar 0,6. Upphöjt till 2. Och sedan har vi är lika med. Där har vi 3 plus 3,6. Subtraherar med 5 multiplicerar med 0,36. Så har vi 6,6. Så tar jag med, vad blir det? Hälften av 36, 18, det är 1,8. Så 6,6 minus 1,8, så har vi 16, det var svaret 8 där. Minus 2, 4,8. Okej. Meter. Så han har högre, därför hon hade längre tid. Eva. Så hon kom lite högre i luften.